Då tar vi in start nummer 4 och det är Knut före Eva Karlsson från Knivsta BK. Och Knut är en border collie. Mycket fin handling. Aj, tyvärr en ridning där. För Knut. Fick de vägra annorlunda. De tog om lite där i alla fall. Säkert var för sig diskvalificerat. Och där är vi inte i mål då eftersom de har diskvalificerat.